Välkomna tillbaka till Rekat och Klart, där vår ambassadör Otto Wallin är med oss då han har en ny match på G. Nu, han kanske har större namn i sikte, men först ska han möta en kille som kanske inte är världens största namn med bästa rekord, men som ändå har kraft i sina slag. Otto, kan du berätta lite om nästa matchen och nästa motståndare som du ska möta nu då? Ja, det blir match mot en kille som heter Helaman Olguin. Och det är väl en amerikansk kille slash mexare som är, jag tror han är 9-4, 9 vinster, 4 förluster. Så det är väl som sagt kanske inte en av de större namnen som jag hoppas på, men det är ändå viktigt att hålla mig aktiv och det är bra ändå att jag får en match så att jag får som sagt hålla mig aktiv och försvara mina rankingar också. Mm. För att är man inaktiv för lång tid så droppar man ofta ur rankingarna. Det vill jag verkligen inte göra. Mm. Så det är väl bra i alla fall att jag får en match här. Mm. Kan du ta oss lite bakom kulisserna liksom? För det här var inte ett namn som, han var inte högst upp på min lista av dem jag ville att du skulle möta. Så får du liksom ett kort, liksom en lista med 5, 10, 20 namn som du ska välja? Eller är du i den situation där du måste ta den som vågar nu? Så det är inte alla som vill gå upp mot dig, va? Nej, så är det. Men jag får väl ingen sån lista egentligen, utan man skickar kanske ett, två namn och så säger ja, men det här funkar bra, bara två liksom. Och så ringer de väl upp dem då, hej, vill du möta Otto den 27 januari? Säger någon kanske, ja, men jag vill ha mer pengar än vad ni erbjuder. Och så. Och så att den här galan är ju inte sänd på tv eller någonting, så att det är inga stora pengar inblandade. Och då kan det vara lite svårt att få tag i. Eller då är det väldigt svårt att få tag i större namn om man inte kan erbjuda dem mer pengar. Mm. Du är ju ändå en kille som har mött Tyson Fury. Liksom. Du har ju gått en titelmatch i den här viktklassen. Och nu ska du liksom ta lite kliv neråt lite grann. Liksom. Hur känns det nu att boxas inför? Liksom, det är inte något pay-per-view-kort, ingenting sånt. Men det är viktigare för dig att hålla igång liksom, att få en match under bältet nu igen, där, eller? Ja, jag skulle nog säga att det är ett ganska stort steg från Tyson Fury om jag ska vara ärlig. men man får aldrig underskatta någon. Det här är tungviktsboxning och allting kan ändras med ett slag. Så att, nej, men det är bra att hålla sig aktiv. Det är väldigt viktigt. Jag kan ju inte bara gå och liksom vara inaktiv hela tiden medan vi försöker få till de här stora matcherna. Mitt team har ju försökt jobba väldigt hårt och försökt få till matchen mot Anthony Joshua. Tyvärr nu ser det ut som att det kommer bli någon annan som får den chansen att han. Jag hade väldigt gärna gjort det. Och sen är det många andra killar som vi har försökt med, liksom Dillian White, Joseph Parker och andra som vi har undersökt och som jag vill möta. Men som sagt, går inte det just nu, då måste jag ta en sån här match för att hålla mig aktiv. Den här killen har ju en intressant historia. Jag har kollat upp honom lite grann med lite folk. Jag har sett några av hans matcher tidigare. Han är ganska tung. Så när han inte var aktiv, han hade en period på några år där han inte var aktiv. Och då han gick upp till och med 160 kilo nästan. Han slår ganska hårt, men det finns inte så mycket. Liksom. Det finns inte så många fighters som du kan titta på. Påverkar det hur du förbereder dig inför den här matchen? Nej, det gör det väl inte. Det finns några matcher som jag har kollat på. Men det ska jag säga, det största grejen med den här killen är att det är southpaw. Och det är jag också i och för sig. Men det är lite annorlunda att möta southpaws. Så att, ska vi vara helt ärlig, har vi inte lyckats fått jättemycket southpaw-sparring här. Men jag har kollat på ganska mycket. Och den perioden jag bodde i Danmark mellan, vad var det, slutet på 2013 till 2017. Så hade jag faktiskt en dansk sparringpartner som jag körde med väldigt mycket där. Så att jag är rätt van att möta southpaws ändå. Så att, jag tror väl att det ska gå på ganska bra ändå. Mm. Han slår mig som en typ av kille. Så man ska inte låta honom vara på insidan där. Kommer han nära dig så liksom det är hårda kroppsslag. Och han har ju några slag där som kan göra en illa. Är det det som är tanken nu? Du ska hålla dig på utsidan och bara liksom hålla han på avstånd så att säga? Ja, jag skulle säga det. Som sagt, han är ganska tung och när han kom in kan han vara lite farlig. Och han använder väl sitt huvud lite grann också. Och, så att det ska man se upp med så att man inte får något onödigt katt eller någonting. Mm. Så att, vi har en ganska bra plan för det, hur det ska hanteras. Och jag tror att jag ska mest fokusera på mig själv här och vad jag är bra på så kommer det nog gå bra.
Det kommer det säkert att göra. Det har varit, som du har själv sagt, en turbulent tid liksom där högst upp i tungviktsserien. Du nämnde Dillian White som ville möta dig, sen ville han inte möta dig, sen fick han Tyson Fury istället. Vet du varför liksom det var så svårt att få till någonting mellan till exempel Anthony Joshua och Fury, eller Anthony Joshua och dig själv? Är det rädsla eller är det bara money talks? Är det bara pengarna som styr nu då? Det är svårt för mig att kommentera varför inte Joshua möter Fury, men alltså det är ju, det är en väldigt stor match och det är väldigt mycket som ska klaffa. Det är sponsorer, till exempel om Joshua har en sponsor så har Fury en annan sponsor, och så de konkurrerar med varandra liksom. Då ska det mycket till för att de två företagen ska liksom gå ihop och båda sponsra matchen. Så att det är sådana grejer. Då säger kanske Fury, ja men jag är världsmästare just nu och du får inte ha din sponsor. Men då har Joshua kanske ett exklusivt kontrakt med den här sponsorn att han måste, att de måste vara med på matchen liksom. Så att det är sådana grejer. Sen är det tv, vilket tv-bolag matchen ska vara på. Och jag menar Fury, han snackar så jäkla mycket strunt alltså. Han sa ju liksom, oh, Joshua, du har en vecka på dig att skriva på kontraktet, annars går jag vidare. Och sådana grejer. Så att han bara stressar och grejer. Och sen säger han, ja men Joshua, du har inte skrivit på kontraktet nu. Det har gått en eller två veckor och det tar mig fan för lång tid liksom. Men sen ser man nu när han ska möta Usyk, de har jobbat på i, jag vet inte hur länge nu, till att försöka få till en match. Och jag menar, det tar tid så där grejer. Det är stora matcher och det är väldigt mycket på spel, så att det är inte så enkelt att det bara ska kunna liksom skicka över ett kontrakt och sen ska han bara skriva på. Men för mig själv och Joshua skulle jag nog tro att han kommer ju från två förluster nu mot en southpaw som jag också är i Usyk. Så att de vet att det är inte en helt enkel match mot mig. Och jag tror att de är nog ganska försiktiga med vem de matchar han mot nu. För skulle han möta mig och förlora mot mig, då är det väldigt långt upp till toppen igen. Så att jag skulle ärligt talat, om jag var han så hade jag tagit en lättare match just nu. Och det är förmodligen det de kommer göra. Jag läste i The Daily Telegraph, min goda vän Gareth A. Davis hade skrivit om just det du säger. Liksom, han behöver bygga upp självförtroendet. Och jag tror att han håller med mig. Det sista han behöver nu, möta en hungrig Otto Wallin. Alltså. Men visst har du mött honom som amatör en gång i tiden? Ja, vi möttes två gånger. En gång i London och en gång i Uppsala faktiskt. Vad var utgången? Jag förlorade tyvärr på de slutbara gångerna, men det var väldigt jämna matcher och jag själv tycker att de hade kunnat gått hur som helst. Och de filmerna finns faktiskt. En av matchen när vi möttes i London, den finns på YouTube, och sen har jag matchen som vi möttes i Uppsala hemma som farsan filmade. Blir du arg när du ser på de matcherna nu i efterskottet? Bara, ge mig en chans till som proffs! Nej, men absolut. Alltså jag vet att vi har ju även sparrat i 2016, sparrar vi en hel del innan han mötte Charles Martin. Så vi känner varandra ganska bra och jag tror både jag och han vet att det skulle vara en bra match. Och jag själv tror att jag är väl förberedd och att jag kan slå honom. Du har ju förstås mött Fury i världsmästermatcher eller tittarmatcher där för ett tag sedan också. Om de två skulle möta, liksom, vem skulle du tycka har liksom största fördelar? Är det fortfarande att Fury är ju liksom snäppet högre vad det gäller liksom boxningsteknik och boxningshjärna och intelligens? Ja, jag skulle absolut säga att Fury är favorit. Och jag skulle säga mycket har att göra med hans självförtroende. Han vet vem han är. Han vet vad han är bra på. Han vet vad han kan göra. Han är ju stor som sagt. Och han är en smart boxare. Och jag menar, psyket spelar väldigt stor roll i boxning. Och just nu har Joshua verkar vara en svacka psykiskt. Han har verkar tappa mycket självförtroende. Och det började väl egentligen när han mötte Ruiz. När han fick stryka Ruiz första gången. Och sen dess tycker jag att han inte har riktigt sett lika vass ut eller aggressiv ut. Så att vi får se. Han är ju och letar nya tränare. Han hade Robert Garcia i sin senaste match. Och det är ju en väldigt duktig och erkänt bra tränare. Nu är han på jakt igen efter en ny tränare. Så vi får se om man kan hitta det han söker. Men jag tror att han skulle behöva, absolut, det han behöver hjälp med, det är självförtroendet.
Det är väldigt viktigt det här med kemin av de som sitter i din ringhörna där, de som du tränar med varje dag, de som hjälper dig bestämma, okej, vem ska jag sparras med, när ska jag göra det, vad ska jag äta, hur ska vi planera det här? Är det svårt liksom i eliten, för det är bara en handfull som är tillräckligt väl renommerade för att kunna göra det här. Är det svårt att hitta en tränare som du kommer överens med, som du känner dig trygg med, som kan bygga upp dig igen? Det kan det vara. Jag själv har haft ganska tur, ska jag säga. När jag blev proffs 2013 åkte jag först till Berlin och var där ett tag. Jag hade två matcher där med ett tysk tränare som tillhörde tyska stället Saulen, som jag boxades för. Jag tyckte väl inte riktigt helt att det var för mig, så då bad jag promotorn att jag frågade dem om de hade någon annan tränare. Ja, men du kan åka till Danmark och prova en tränare, en amerikansk tränare som heter Joey Gamage. Då kom jag dit i slutet på 2013 och träffade jag min fortfarande nuvarande tränare, som är Joey då, nästan 10 år senare faktiskt. Men då träffades vi där och vi tränade ihop och det kändes kanon. Och jag tyckte att vi hade ungefär samma filosofi hur man ska boxas och sådär. Och Joey har mycket erfarenhet. Han har själv varit världsmästare och när han blev tränare så blev han skolad av Emmanuel Stewart i Detroit, som var en otroligt erkänd och duktig tränare. Så att sen dess har vi varit tillsammans och jag litar på han 100%. Han litar på mig. Han vet vad jag är bra på. Han vet vad jag behöver bli bättre på. Så att det har varit jättebra för mig. Och ibland så ska man bara... Eller när man hittar någon som man verkligen litar på och tror på, så ska man nog också verkligen ge dem chansen. Och det har funkat jättebra för mig. Ibland... När boxare börjar få problem med tränare och man byter tränare hit och dit. Det är ofta man ser att det inte går särskilt bra. Det är mer vanligt att det går sämre än att det går bättre när man börjar så. När du går en match nu, som du kommer att göra om några veckor efter vi har pratat här, vad gör Joey i hörnan? Är han aggressiv mot dig? För liksom, som svensk så kan man vara lite tillbakadragen liksom. Men som amerikansk boxningstränare så kan de vara rätt hårda. De kan vara rätt klara i vad de vill ha. Vet han vilka knappar han ska trycka på när han har dig in i ringen? Ja, absolut. Nu har vi varit tillsammans så länge och vi har ju haft över 20 matcher tillsammans, 23 matcher eller någonting tillsammans. Men utöver det så har jag haft otroligt mycket sparring med han i ringhörnan. Och vi ses ju varje dag och tränar tillsammans varje dag. Så att han vet nog exakt vad han ska säga till mig. Och jag tycker han ger mig väldigt bra instruktioner. Saker som vi tränar på. Han säger, ja men nu, nästa sparring, då ska du göra den här grejen. Och så provar jag det häromdagen. Ja men det gick jättebra. Och det är liksom, det är sådana saker som ibland man själv inte tror på nästan. Och så tränar man lite på det. Och så provar man det sparring. Ja, men det funkar ju liksom. Prova den här grejen och slå han i kroppen efter. Ja, så gör man det och så blir killen nedslagen liksom. Så, sådana grejer. Så det är bra. Vi känner varandra väldigt bra. Så att, men hans stil skulle jag säga, han är väl inte så kanske så aggressiv. Han håller sig liksom till gameplanen och han är fokuserad och han säger inte mer än vad som behövs. Och det passar mig ganska bra. Det funkar för en svensk tungviktare. Vi hade en ganska stor nyhet häromdagen. Otto, där UFCs tungviktsmästare Francis Ngannou har ju lämnat organisationen. Och han har pratat om att jag vill komma ut, jag vill boxas. Han vill gå upp mot vem som helst. Liksom. Har du sett honom fightas i UFC? Tror du han kan ha någonting att göra med er där uppe i tungviktseliten i boxningen? Ja, jag har sett han i UFC och... Han var ju mästare där, så det är otroligt bra. Men hans boxning är såklart sämre än oss som är i toppen i tungvikt i boxning. Det är ju samma sak som att om jag skulle gå över till UFC skulle jag förmodligen bli nedtagen direkt och matchen skulle vara över. Så att det är lite samma sak. Det är två olika sporter och han slår väl hårt, men det kommer man inte så himla långt med om man inte har bra försvar och sen måste man kunna landa de slagen också. Så att, har han tur så kan ju få möta Fury eller någon och tjäna mycket pengar direkt i någon match. Men måste han jobba sig upp så kan det nog bli svårt för honom. Då kommer han nog aldrig dit upp. Mm.
Säg nu att AJ skulle möta Tyson Fury och så säger de okej, Francis Ngannou, Otto Wallin, vad tycker du? Du får så här mycket pengar. Skulle du ha någonting emot att boxas med honom eller känns det lite cirkus som du skulle ge dig in i den världen? Nej, det beror väl på. Jag tror att det skulle vara, det kan nog vara ganska bra för mig då. Jag tror att det är match jag skulle vinna och kanske tjäna lite bra pengar och jag tror att många skulle vara intresserade av att se matchen. Han har förmodligen mycket fans. Så att på det sättet skulle det nog vara ganska bra för mig. Mm. Ser du någonting där? För liksom, det, jag känner lite från det du säger nu. Du är inte alls orolig att han slår hårt, men jag tror inte chansen finns att han skulle connecta med dig. Känner du dig ganska trygg i ditt försvar och hur du skulle ta dig an en sån match då? Ja, det gör jag absolut. Det är som sagt, det är två olika sporter. Det är långt upp till verkliga eliten i tungvikt. Så att men vill han prova så är det bara att komma. Han har ju även sagt någonting. Jag kommer ihåg det var en gång på Twitter eller Instagram. Han tweetade en bild på Fury när jag hade slagit upp katsen på Fury. Då skrev han att Ngannou skrev kolla vad den här killen gjorde mot dig. Föreställ dig vad jag skulle göra liksom. Och jag svarade väl ja. Det är bara att höra av dig typ, så ska lära dig läxan. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag sa, men det var något sånt där. You have my number, you know where to find me liksom. Exakt. Men vi ska inte liksom säga att det aldrig kommer att hända. Alltså, det hade varit kul att se. Men just den här världen, vi har ju pratat om det här tidigare. Vi har nu Tommy Fury som går upp mot Jake Paul. Alltså, ser du något värde för boxning? Alltså, har vi verkligen en ny publik nu? Yngre folk som tittar på YouTube till exempel. Blir de intresserade av boxning på riktigt när de ser sådana matcher? Eller är det som sagt lite cirkus? Men alltså, det är klart det är lite cirkus. Det är ju ingen... Alltså det är ingen toppboxing. Det är verkligen ingen toppboxing. Men de har ju sina följare. Det är många som vill se dem boxas. Och de är intresserade. Så att, varför inte? Jag menar, det är det handlar om. Det är ju underhållning. Så att, om folk vill se dem, ja, varför inte? Då får de väl hålla på. Men alltså, det är inga världsboxare så. Men jag tror att de kan dra in mycket nya fans. Det är ju många ungdomar som släppte de här killarna och tjejerna. Så att kan man få lite en ny publik som du sa och folk som vill lära sig boxas. Så att absolut, jag är för det. Ser du nytt folk som kommer till gymmet i New York eller när du var i London sist och sparrades liksom? Ser du nya ungdomar som kommer in som kanske har hittat dit på grund av en Jake Paul eller en KSI? Ja, alltså det är klart man ser folk, det kommer ju, det går ju vågor, ibland är det mycket folk som kommer till träningarna, ibland är det mindre folk och det behövs ju att boxningen syns och är liksom i ropet. Så att det tror jag att de kan hjälpa en del med faktiskt. Och jag tror att de får in nytt folk faktiskt, nya ungdomar som vill prova på boxning. Mm. Det får vi hoppas. Finns det något sätt att Tommy Fury, som ändå har lite boxningserfarenhet, kan förlora mot Jake Paul? Eller tror du att Jake Paul-tåget den rullar vidare? Bra fråga faktiskt. Men jag känner lite nu att jag tror nästan att Jake Paul kommer vinna. Jag är inte särskilt imponerad av Tommy Fury. Han har ett namn, det är väl det han har. Men han har inte presterat särskilt mycket i boxningsringen. Och Jake Paul, jag menar, han har ju slagit ut dem han har mött liksom, men vi får se. Jag tippar nog på Jake Paul ändå. Skulle du kunna ta en fight mot Jake Paul? Jag vet att han är bra mycket mindre vad du är till Victor storlek och allt det där, men skulle han kunna utmana en riktig boxare om vi säger så då? Nej, inte just nu skulle han. Alltså snackar man en riktig boxare som är liksom, jag är ansett som topp 10 i världen i tungvikt, det har ju ingen chans mot. Men jag menar, det finns ju killar som inte är lika högt rankade liksom, som man kanske skulle ha chans mot, men inte tungvikt då eftersom han är mindre. Men alltså på den högsta nivån så där är han långt ifrån. Till sist, nu går vi tillbaka till liksom tungvikt på riktigt så att säga. Du har AJ, du har Fury, du har Usyk.
Du har ju en match som kommer mot en kille som är lite mindre rankade. Vad ser du framför dig nu? Jag har sett att du och din manager, ni vill åt Fury igen. Ni vill ha den där matchen en gång till. 47 sting säger ju sitt liksom, att du förtjänar en rematch där. Vad är vägen dit för dig, tycker du? Vägen dit, då skulle nog Joshua vara perfekt faktiskt. Men jag menar, jag ska inte bara underskatta den här killen, utan jag måste ta hand om han först. Jag menar, händer det någonting här att jag skulle förlora den här matchen, då är det ju, jag menar, då är det ju många steg tillbaka, och det kommer ju vara väldigt svårt att komma tillbaka från det. Så att först och främst ska jag slå den här killen. Sen Joshua, Dillian White, Parker. Det finns många killar som jag är öppen för. Får jag inte dem, så kanske vi behöver gå ner ett steg. Kanske F.A. Jagba. Vilka mer? Shang Shilei, kinesen. Sådana killar. Mm. Absolut. Bara för att liksom möta dem. Få lite bra erfarenhet och ta mig upp ännu högre på rankingarna. Mm. Vad kan du, Otto Wallin, göra de närmaste månaderna för att göra det omöjligt för dem att fortsätta ducka dig? Finns det någonting du kan göra bara för att nej, nu måste Fury möta han? Eller är det pengar och politik och allt det där? Du måste bara stå och vänta på din tur. Ja, alltså Fury, han är ju världsmästare, så att de har ju liksom allt att säga egentligen. Så att det är inte bara att nu måste du möta Otto, utan det är väl egentligen att hålla mig aktiv, att rada upp fler bra vinster och komma upp på rankingarna, så att jag till slut kommer upp och är först rankad bakom världsmästaren Fury eller Usyk, vem det då är. Och då blir man ju mandatory, och då ska man ju få en titelmatch inom ett år. That's it. Vägen dit, mandatory title challenger Otto Wallin från Sundsvall, från Sverige. Vi önskar dig all lycka till från Reket och klart i nästa matchen. Och såklart så kommer vi följa allt du gör där borta i USA. Men för ikväll, tack så hemskt mycket, så hörs vi snart igen. Tack så mycket.